Hej Monica, det är jag. Ja. Kallt som fan är det i alla fall. Ja. Nej, jag vet inte. När vi är utlånade till narkotika så det... Ja, det är väl något med det. Ja. Vad tänker du på nu då? Tjena. Jobbar du? Ja, jag har köpt den till Bodil och hon fyller år. Ja. Ja, du, alltså det här blir sent. Men kan jag väcka dig när jag kommer? Ja. Ja, det gör jag det. Okej, älskling. Puss. Hej. Vill du ha en skjuts? Nej tack, jag tar tunnelbanan. Det går ju fortare här. Ja just det. Jag har inte bråttom. Är du rädd? Kom igen nu. Ursäkta att det dröjde, men de hade precis kommit. Vad är det här för något? Sidenpyjamas, specialbeställd. Det är fan aldrig någon som har min storlek. Det verkar dyrt. Svindyrt. Idag vräkte han i sig 2 påsar popcorn. 2 påsar. Vem då? Kolberg förstås, vem annars? Han har väl rätt att stå på isen så mycket han vill. Ja, det kan ju du säga. Du sitter ju inte i samma rum. Det knastrar ju som man inte kan tänka. Äckligt. Det är ju förbjudet att köra, det är ju en gångtunnel. Ja, vad då? Det blir ett stopp till. Jag måste förbi Sköldgatan och väcka Skacke. Det går fortare så här. Var ligger Sköldgatan? Ja, bra fråga. Sköldgatan finns knappt. Larmcentralen. Jag hör inte. Repetera. Sköldgatan 23. Var det det du sa? Stort larm. Sköldgatan 23. Sköldgatan 23, uppfattat. Vad fan ligger Sköldgatan?
Kolla kartan. Jag har ingen karta. Vad får vi frågan om då? Ja, det är dåliga nyheter, Skacke. Du får stå 2 timmar extra. Isaksson har blivit sjuk. Fryser du? Tårna är helt väck. Du hör till det här jobbet och se till att vara ordentligt klädd. Ja, annars står du här fastfrusen vid marken om det skulle hända något. Har det hänt något? Ja, de hade rena orgen uppe hos Max Karlsson förut. Men nu verkar de ha somnat. Har han gjort något? Inte en aning. Det är väl narkotika som vanligt. Du sticker iväg och köpte en varmkorv så väntar jag här. Spring! Får upp värmen då. Lugna dig! Hoppa du! Jag tar emot dig! Kom igen! Vad fan hände? Ring 90 000! Hoppa fort som fan! Kom igen! Ta den! Det är mer folk där inne. Det brinner på Sköldgatan 23. Ja, det brinner på Va? Kom igen! Det är bara att hoppa! Hoppa! Nej! Hoppa! Nej! Det är egentligen fel. Vad händer här då? Falsklarm. Ring en brand. Motskydd på det här. Skacke! Vad är den jävla brandkåren? De har redan ringt! Du har det? Jag känner jävla tandvärk. Men orkar inte. Sen har Bodil varit upp och joddla halva. Har ni sett det här?
Hjälten på Sköldgatan. Ja, vad fan har Gunnar en klänning på sig? Vad hade du i geografi i plugget, Skacke? 5. Och matte? 5. Schysst. Kan du kila ner till kondiset och käka lite wienerbröd här? Vad hade du gymnastik då? 5. Ja, bra, då kan du ju göra det där fort. Hjälten på Sköldgatan. Kriminalassistent Krake. Krake? Menar du Skacke? Jag tror det var du som var hjälten. Ja, de har ju förväxlat oss. Ja, vi befinner oss alltså i den egendomliga situationen att inte veta vad som har hänt. Jag vet inte, speciellt egendomligt. Personligen vet jag nästan aldrig vad som har hänt. Jag menar att vi inte vet om branden var anlagd eller inte. Varför skulle den vara anlagd? Men det är underligt att elden spred sig så snabbt. Tacka fan för att det var mordbrand. Huset exploderade ju mitt framför näsan på mig. Så vitt jag begriper det rör sig om ett mycket gammalt hus med föråldrade installationer. Huset exploderade, säger jag ju. I 2 omgångar. Ja, vad är det som är så konstigt med det då? En tv kan ju explodera i 2 omgångar. Först 1:an och sen 2:an. Låg du inte hemma och sov du? Vi får vänta på den tekniska utredningen. Ja, jag kanske hört talas om ett litet jubileum som närmar sig. Skitprat. Gunvald, borde inte du gå hem och lägga dig nu? Ja, hur skulle må då, va? Det var faktiskt 3 människor som omkom i branden i natt. Det var en ung flicka. Hon heter Madeleine Olsen, så var det Kenneth Roth och någon Göran Holm. Vad var det för människor som togs ut då? Det var ingen som tog sig ut. Det var jag som räddade dem. Här står det ju faktiskt att det var Skacke. Ja, vi har åtminstone namnen här. Det är Max Karlsson och så någon ung flicka som heter Carla Berggren. Namnet säger mig ingenting. Max Karlsson är langare, Carla Berggren hora, Göran Holm var alkis. Om det skulle hjälpa oss. Hur länge har vi haft huset under bevakning? Och varför stod Sköldgatan överhuvudtaget under bevakning? Ja, vi hade information om att Max Karlsson bodde där. Han handlar med droger. Annars håller han till på Jay Montagne. Kajen söder Mellanstan. Ja, det är bra. Om den där typen har kvicknat till så tänker jag få höra om. Gunvald, vad fan gör du här? Du måste till sjukhus. Ni är inte kloka. Ser ni inte att han ilade den? Titta inte på mig, jag ser fan ingen skillnad. Du kan se ut som vanligt. Den har jag god lust att klippa till dig. Ja, jag har några olika förslag på restauranger här. Inga obehöriga här. Vad sa Du, ta bort den där. Hur var namnet? Hur var namnet själv, jävla skogsmulle? Lugna dig. Ta mjölktåg och hem till Hagfors. Lennart. Hej. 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 Hur går det? Långsamt. Martin, det här är resterna av Göran Holms gasspis. Den är kraftigt deformerad. Men man kan konstatera att huvudkranen var öppen. Och slangkopplingen här bak, som håller fast gummislangen, finns inte på plats. Även om gummit förstörs så skulle ju slangkopplingen vara kvar. Titta här, hörni. Den här klibbiga beläggningen här är resterna av maskeringstejp. Vilket betyder att... Göran Holm gasade ihjäl sig. Men det såg ju jag. Jag trodde han höll på att reparera. Du, rapportera det du ser i fortsättningen istället och låt oss dra slutsatserna. Usch, fy fan. Det stinker som en öppen grav. Det är just vad det är. Den är för grav. Kom nu, vi sticker. Konstigt att riskera så många människors liv. Även om man vill ta livet av sig.
Var är hemma då? Putte vill flytta hemifrån. Ja, fasen, hon är väl stor nu. Hon är inte stor, hon är lång. Men om nu hela rummet är fullt av gas, vad är det som tänder på det? Varför exploderar det? Ja, kan vara dörrklockan, det räcker med den gnista. Det var ju ingen som ringde på. Nej, just det. Ja, det finns 1000 möjligheter. Tänk inte på det där nu. Du är ledig nu. Koppla av. Här, sätt på den. Hej, vad gör ni? Hej, vi letar efter Bodils nya brandbil. Du som är polis, kan inte du hjälpa till att leta? Jag har ingen lust, jag är ledig. Hoppsan, lite sur idag. Kom tjejen. Hej. Hej. Har du haft det jobbigt idag? Ja, det är bara skit på jobbet. Man har bara med massa dödskallar att göra. Sen har jag tandvärk. Pappa har tandvärk. Tjejen, pappa har tandvärk. Här i tanden. Här. Jag vill gå ut på krogen och äta god mat och dricka massa sprit. Det vill pappa göra. Har vi råd med det? Nej, det har vi inte, men vi tar oss råd. Martin, Putte är stor nu. Hon är fullt kapabel att ta vara på sig själv. Hon klarar sig utan oss. Tyvärr. Snicksnack. Hon är fortfarande bara barnet. Ett barn för dig. Hon kommer alltid att vara ett barn för dig. För oss. Jag vill inte heller att hon flyttar hemifrån. Det är bara det... Vadå? Vadå? Det är bara det att jag inte är en fullt lika stor fårskalle som du. Det handlar inte om dina känslor nu. Var nu de kommer ifrån helt plötsligt. Det handlar inte om dig. Det handlar om Putte. Bror duktig. Jag sover borta i natt. Jag ska flytta. Rön, det är jag. Gunvald! Hur fan har jag hamnat här? Slockne? Jo då. Det verkar okej. Det är lite plåster här och bara. Ja, fast de här idioterna, de tänker ju inte släppa ut mig för tidigaste övermorgon. Har Kacke grejer där med pyjamasen? Ja, för här har jag fått någon jävla grötrock som är 11 nummer för liten. Träskorna kan ju åka vattenskidor på. Ja, det är bra. Hur går det med utredningen då? Utredningen om branden, för helvete. Va? Tänker Hammar lägga ner? Olyckshändelse? Vad är det för skitprat? Är du full? Herr Larsson, det här duger inte. Håll käften! Nej, det var inte till dig. På luren omedelbart. Det är tydligt att herr Larsson har fått gått upp alldeles för tidigt. Jag ska prata med doktorn med en gång. Kan du vänta lite grann? Marsch i säng. Einar, jag ringer dig lite senare. Kom då, Lennart, så åker vi.
Jag har ingen lust att åka till något jävla sjukhus och hälsa på någon jävla Gunvald Larsson. Kom nu. Martin! Fan är det? Det är blommorna till Gunvald. Du sparar dem till begravningen. Gunvald? Vi söker Gunvald Larsson. Rakt fram högra dörren. Gunvald? Gunvald? Hallå? Vad fan är det? Det här det är Gunvald Larssons sidenpyjamas. Han skickar Skack och hämtar den. Använder han högklackade tofflor till den också? Ja, vi är från polisen. Förlåt mig. Vi söker Gunvald Larsson. Det är väl hans rum det här, eller? Inte nu längre. Herr Larsson har schappat. Det är faktiskt lite tidigt för mig, men kör till. Pengarna först. Lägg dem på bordet där. Nu känner jag igen dig. Det var du som rättade mig vid eldsvården, va? Då var det en annan sak. Då blir det klart gratis. Ta på dig någonting. Nästan alla tycker jag är snygg. Ja, inte jag. Det är ju snyt. Jag har inte gjort någonting. Hur gammal är du? 20. Nästan. 19 alltså. Vad gjorde ni i lägenheten? Inget olagligt i alla fall. Om det inte blivit olagligt att knulla. Och hur väl kände du de här människorna? Madeleine kände jag lite grann. Hon är död, va? Max Karlsson då? Honom känner jag. Vi brukar vara tillsammans ibland. På skoj bara. Jag mötte honom på den där båten, Ville Montas. Vieux Montan? Ja. Ja, han sålde hass förut. Nu håller han visst på med ecstasy. Vi rökte lite och sen singlade killarna slant om oss. Singlade slant? Just det. Det blev jag och Max. Vi la oss på köksgolvet och då hände något konstigt. Jag slackade in bara. Max också. Det var Madeleine som väckte oss. Jag tände cigarettändaren och då såg jag att jag hade slackat i 1 timme. Tände du cigarettändaren? Ja, det var ju mörkt. Och du märkte ingenting annat som var konstigt? Inte förrän det small förstås. Det blev rök överallt och det brann. Fy fan vad läskigt. Jag brukar aldrig somna. Jag har varit med många olika experter och de alla säger jag är jävla bra och snygg.
Jag tycker du är ganska ful. Hängbröst och påsar under ögonen och ser sjuk och eländig ut. Om några år kommer du vara så nerknarkad och se så jävlig ut att ingen kommer vilja ta i dig med tång. Var kommer du ifrån? Rovaniemi i Finland. Tycker jag du ska åka tillbaka dit och skaffa dig ett hederligt jobb. Jobb? Vad då för jävla jobb? Förlåt. Det var inte meningen. Tänkte bara att vi skulle prata lite. Prata? Om vad då? Nej, om vad du gjorde i lägenheten. Innan det började brinna. Alltså. Ja. Ja, vi hade en liten skiva. Drack öl och spelade musik. Jag var där med Madeleine. Hon som var min flicka. Karla då? Karla, hon hängde ihop med Kenneth. Jag tror det var tvärtom, ja. Det var liksom en liten familjeträff. Den här lilla bruden som var uppe för 5 minuter sedan, vem hänger hon ihop med då? Vilken brud? Här har inte varit någon. Vad i helvete tar du till? Snutjävel. Nu jävlar! Var det du som satte eld på kåken? Fan, jag håller på att sticka mig själv ju. Var har du lagret? Lager? Sluta för fan, sluta! Det var Göran Holm som sköt lager. Göran Holm? Var ligger lagret där? På en båtfirma, tror jag. Vi Sicklasluss. 2 småhandlare i samma bransch. Fast du har just lagt ner rörelsen. Vem var det som basade över er? Ingen, vad fan snackar om? Namnet fort som satan! Olofsson! Bertil Olofsson. Tala sanning. Den består.
Sommar, vinter, höst och vår. Den går ut i alla väder och bär alltid sommarkläder. Tjena Gunvald. Vad försiggår här då? Nej, vi har bara pratat lite. Du är sjukskriven. Försöker du lösa knarkproblem? Jag har sagt det tidigare, jag säger det igen. Förr eller senare får du skit för det här. Alltså du tror det? Inte bara tror, jag är övertygad om det. 10:30. Då missar jag mannagrynsgröten. Blir inte syster Frankenstein glad? Snygg förklädnad. Du kan ju tagit med pimpelspöt. Martin, vad bra. Jag har något här. Ja, jag hoppas det. Hammar hotar med att lägga ner utredningen annars. Han kommer inte att lägga ner den när han får höra vad jag har hittat i madrassen som Göran Holm låg på. Vad har du hittat? Saker som inte borde funnits där. Titta här ska du se. En liten fjäder. En aluminiumhylsa och rester av kemikalier. Och vad betyder det då? Någon hade placerat ett tändrör med fördröjd utlösning i madrassen. Alltså en tidsinställd bomb. Branden var anlagd, Martin. Så du menar alltså att lurken Holm först gick hem och så tätade han alla fönster och ventiler och så skruvade han på gasen och så gick han och la sig i en säng där någon annan redan hade placerat någon tidsinställd helvetesmaskin. Att han alltså tog livet av sig och var död när han blev mördad. Bomben fick gasen att explodera och kåken flyger i luften och 3 andra människor blir ihjälbrända. Allt detta framför ögonen på en korkad detektiv som redan står och glor. Det är fullständigt otroligt. Otroligt. Fakta. Greta vet vad hon håller på med. Ja, men frågan är om vi vet det. Holm mördas. Varför? Vem skulle göra sig omaket och mörda en sån misslyckad, alkoholiserad, manodepressiv typ? Här kan Olofsson bli intressant. Gunvald sa att när han pressade den där Max Karlsson så sa han att Olofsson var någon slags bas. Visste Holm någonting om Olofsson? Något graverande? Någonting som skulle kunna vara farligt. Vad vet vi om Olofsson? 1,5 år för stöld och urkundsförfalskning 86. Satt av straffet på Kumla. Du kan allt utan till du. Kollade innan mötet. Och nu? Var är Olofsson nu? Han är försvunnen. Sätt igång då, mina herrar. Läs alla förhörsprotokoll och alla personundersökningar. Och allt som finns att läsa om den där förbannade figuren. Hitta honom! Före min fest den 25. Jag tänkte på en sak. Oj, grattis. Den här brandbilen. Vadå, Bodils brandbil? Bodils brandbil? Ja, nej, det var ingenting. Den är försvunnen. Nej, när jag larmade om branden, då hade de redan fått ett larm. Ja, men sen då? Det var väl någon annan som såg att det brann? Nej. Ja, men De nu måste hörde ha- inte du vad Hammar sa. Du ska iväg och dammsuga alla förhörsprotokoll och utredningar. Sätt fart med det nu, grabben, om du ska hinna bli klar till hans fest den 25. Av personundersökningen framgår att Bertil Olofsson är 36 år, att han genomgått grundskola men saknar annan utbildning och att han under senaste året drivit en båtfirma. Psykologerna beskriver honom som emotionellt labil och asocialt dissonerad. Modern är änka och bor på Danviksklippan. En bror är tandläkare i Göteborg. Olofsson, Danviksklippan.
Är du sjukskriven? Permission. Frigång menar du? Du måste vara tillbaka till ikväll. Välling 7:00. Ska du hänga med? Jaha, här har vi öppnat eget. Amfetamin. Han var tydligen inte nöjd med att bara vara langare. Vad är det nu han har ställt till med då? Ja, vi vet inte riktigt. Vi söker Bertil Olofsson av flera skäl. Det kan jag tänka mig. Men är han inte hemma då? Nej. Har han sagt om han skulle resa någonstans? Nej, vi ses nästan aldrig numera. Hit kommer han bara för att låna pengar. Det var länge sedan jag gav upp hoppet om Bertil. Ni känner inte någon som skulle kunna veta var han håller hus? Nej. En gång var det faktiskt en riktigt rar pojke. Men så hamnade han i dåligt sällskap och kom på ungdomsvårdsskola. Och där lärde han sig att använda narkotika. Det ni kallar för vård, det är jag inte ett rött öre för. Är fru Olofsson intresserad av modern konst? Så den där, ja. Ja, den fick jag av Bertil som pant en gång när han lånade pengar. Var han nu fick den ifrån? Nadja K. Jag har kollat med brandkåren och det var ett annat larm till Sköldgatan. Jag har ju försökt säga det. Nej, det finns ingen polisrapport på den utryckningen. Det var som fan. Vilka var det som tjänstgjorde den kvällen? Jag kollade upp det. Det var Kristiansson och Kvant som hade det pass. Va? Vet du vad de där miserabla träskallarna håller till nu? Ja, enligt listan så ska de vara ute. Du, kom hit och hämta mig om 5 minuter. Nu jävlar! Svälj och kom ut. Det rör sig om en teknisk detalj. På kvällen den 7 november blev ni kallade till Sköldgatan 23 för att kolla upp ett brandlarm. Stämmer det? Nej, det minns jag inte. Stå inte och ljug. Var ni på den adressen eller var ni det inte? Ja, jag minns. Jag menar, jag tror att jag kanske minns, men... Men vad då? Jag minns det alltså inte. Om någon av er säger en enda lögn till så kommer jag personligen sparka er ända tillbaka till Hittegodsmagasinet där ni hör hemma. Fram med den nu. Ja, vi åkte till den där adressen, Sköldgatan 23. Det stod en brandbil där, men det brann inte så det var ju inget. Utom ett falskt larm som ni helt enkelt inte rapporterade. Var det så? Ja. Vi var uttröttade. Ja, så var det ju inget. Nej, just det. Det var ju inget. Ni sket alltså i att rapportera det för det var ju inget. Utom nyckelbevisningen i 3-faldigt mord. Jävla nötter. Alltså grabbar, principen är ju att man ingenting ser och ingenting hör. Men om man skulle råka se och höra någonting så ska man nog rapportera det.
Ja, det är bra, Skacke. Nu ska vi skriva rapport. Klockan 21:10 den 7 november fattade huset i Sköldgatan eld. Några minuter tidigare meddelade en ännu ej identifierad person per telefon att det brinner på Sköldgatan 23. Eftersom det fanns en gata med samma namn i Fredhäll ryckte brandkåren ut till denna. Den enda person som med säkerhet kunde ha vetat att elden skulle utbryta 21:10 är den som anlade branden, eller eventuellt, om anstiftan föreligger, anstiftade branden. Följaktligen var det sannolikt denna person, med andra ord mordbrännaren, som ringde till brandkåren i Fredhäll. Ja, Gunvald har tydligen hittat ett spår här, fast han var sjukskriven. Det är bra jobbat, Gunvald. Jag gillar speciellt den där inskjutna satsförkortningen. Eventuellt om anstiftan föreligger anstiftade. Så gör det. Dina privata undersökningar får naturligtvis vissa konsekvenser. Allvarligt talat, gubbar, det är bra jobbat. Det gäller bara att kunna knyta Olofsson till telefonsamtalet om vi kan hitta honom. Jag tror att jag har någonting här som kan leda till Olofsson. Där. Nadja Kovacs. Vem är det då? Det är en tysk skulptris. Den bor i Köpenhamn, i Christianshavn. Hon känner Olofsson. Vi ska tala med henne. Tyvärr har vi Hammars jubileum. Jag kan åka. Ja, men det vore väl perfekt. Vad är det för något? Det är din semesteransökan. Du har en vecka kvar att ta. Skriv under där. Jag vill inte ha någon semester. Jag vill lösa mitt fall. Det är inte ditt fall. Jag varnar dig, Gunvald. Utanför tjänsten har du den sista tiden bedrivit dina privata undersökningar. Förhört den här unga flickan Karla, halvt slagit ihjäl Max Karlsson och förstört Einars övervakning. Jo, det är klart. Vi vill ju åt hans leverantörer. Men det gör ingenting. Förr eller senare måste jag stoppa dig. Nu tar du semester. Punkt slut. Jag reser själv till Köpenhamn. Lennart har ansvaret här medan jag är borta. Jaha, då får vi väl ta och sätta lite fart här, gubbar. Gunvald tar och sticker hem och packar. Glöm inte pyjamasen nu. Skacke, du håller hos mig så jag vet vad jag har det. Och Röm, du kan väl gå och ta en pilsner eller något. Kom igen nu. Fan, jag får inte rum med Dolly. Och tröjorna går inte ner. Jag måste låna en väska till, pappa. Jag är inte säker på att vi har någon mer. Får vi lämna Dolly här? Lämna Dolly? Är du inte riktigt klok? Dolly, tuttan. Det är ingen som ska lämna dig, inte. Det går inte. Jag tar livet av mig. Det behöver du inte. Det fixar cigaretterna. Tänk att inte ha någon som tjatar på en längre. Tänk att inte ha någon att tjata på. Vad tråkigt det blir. Pappa. Mm. Så nu, lilla palt, leka får du sedan. Alla musbarn överallt sover alla redan. Du måste också flytta, pappa. Hon har sin fransman. Du får hitta någon annan. Mm. Allt sover. Ja.
Martin, for helvede. Det er jo 1000 år siden. Goldberg-mordene i 70'erne, kan du huske det? Det var 79. Ja. Kom, ska vi gå och bruge dine diæter? Ja, du sa i telefon att du kunde visa mig var den där Nadja Kovac finns. Ja, senere. Jeg vil hellere høre, hvordan du har. Ja, men jag... Skal vi se, kom. Ja, men jag vill låta mig nu. Martin är i Köpenhamn och klämmer skuldprisen på pulsen. Bara få tag i den där jäveln Olofsson så han klämmer på det vad fan som helst för min skull. Vi undersöker ett falskt alarm också. Någon som ringde till brandkåren innan elden bröt ut. Det måste varit mordbränna. Varför i helvete skulle Olofsson göra något så dumt? Därför att han avsåg att mörda Holm, men inte någon annan. Och vad kommer härnäst, Sherlock? Det samtalet borde finnas inspelat. Vi börjar där. Bra, Skacke. Inbjudningarna går ut idag. Det blir Fandanotska. Med damer. I won't take no as an answer. Siktar visst på att bli polischef, du Skacke. Kriminalintendent Benny Skacke. Kan du skicka in Lennart Kollberg nu? Hej. Hej. Hallå? Wer bist denn du? Sind Sie... Are you Nadja Kovac? Yes, and so what? Do you know Bertil Olofsson? Huh? Bertil Olofsson. And who are you? I'm sorry. I wanted to be sure you were the right person. My name is Martin Beck. I come from the CID in Stockholm. Police? What does the Swedish police want with me? You have no right to force your way in here just like that. No, I don't. And I don't have any papers or anything like that. I want to talk a little to you. If you don't want to, I'll walk away. I don't like cops. It's all right. Just consider me as a... Private person? Oh, the neighbor's cat. You choose. Okay, come in. You see, we're trying to find Bertil Olofsson. How the hell did you find me? Thanks to an old exhibition catalogue in Olofsson's home. And a signed sculpture of yours in his mother's home. At his mother's? He gave it to his mother as a present. You know, I really don't smoke. I give it up all the time. Also gut. I met Bertil Olofsson in Nyhorn by accident. You know, when I'm working, I take pills. Polish Phenadrin, Sympathina, Centramine. For this you get 40 years at home, don't you?
Yeah. Bertil was able to get the stuff, so I allowed him to stay here overnight a few days a month. He's not interested in girls, so it was strictly business. Now he doesn't come around any longer. I don't care. We know that Olofsson is a drug pusher, a dealer. Did he tell you what he did? He called himself a businessman. But pushers are businessmen too, right? I think he had big plans. But he was only a little fish. The big fish was this guy, this courier he always met here in Copenhagen. And one day, he did something very stupid. And from that time on, he never showed up again. He followed this real dangerous guy to somewhere, I don't remember exactly where it was, Zurich or Milan or so. He and his friend Göran, they wanted to feel him out. That was what they planned. They had some hot information, and they wanted to blackmail him for twice as much money as before. Göran Holm. Or maybe. Göran Holm is dead. Oh. You know, I met him only once in Malmö. He was an airhead. In comparison to him, Bertil was a genius. And now, what's in it for me? Nothing, I'm afraid. I'm totally broke. You know, people don't have the money anymore to spend it on art. Well, I don't understand much about art, but I think they're nice. You could make love with me if you want. I'm sure that would be... unfortunately... Anyway, that's how I make my money at the moment. I wash my feet and go to the business bar. Tulu. I'm sure things will get better. You really think so? Tysk brytning. Schweizare kanske? Kommer från en telefonautomat i Fredhäll. Det är bara att kolla alla med tysk brytning. Och ett tips bara du. Börja i Fredhäll. Lycka till. Jaha, det är sånt som kallas Sisyfos-jobb. Vad gör man inte för att bli polischef? Aj, som fan. Hon är pank. Vem får hon så pengar till tabletter? Det fixar hon i business bar. Satans! What
du gå ind ad en ensrettet gade. Vad gör vi nu då? Gå den anden vej. Ja, men du vet ju. Om det är någon ska hitta den här killen så är det jag. Ja, han har tydligen ringt från en telefonkiosk här uppe. Men jag är hemma till 6. Ja. Du Monica, har du handlat middag? Ja, men du gör jag det. Okej. Ja, då ses vi. Puss. Hej då. Hej, Benny Skacke från kriminalpolisen. Jag undrar om du känner till en man med tysk brytning som bor någonstans här i närheten. Men Monica, du behöver inte bli sur nu. Du vill väl också att jag kommer någon vart i det här jobbet? Ja. Jag är hemma till 9. Jo, jag är helt säker. Ich will mein Zeug abholen. Ich brauche meine Tabletten. Das ist Olofssons Sache. Wir beide sind quitt. Aber er ist abgehauen. Er hat's mir versprochen. Na, gib mir schon was. Okay. Aus alter Freundschaft. Und Nadja, die Rechnung bringe ich irgendwann mal vorbei. Big Brother is watching me, huh? What were you doing at the club? Olofsson always hangs out there. I was looking for him. I needed my stuff. The club isn't open daytime. He knows them. Listen, I'm not interested in your pills. I need to get hold of Olofsson. You must tell me all you know. When exactly did you last see him? 2 weeks ago. How did he come here? With a yellow car with Swedish plates. Where did he go afterwards? Just wait a moment. It was called Toytex. He wanted me to find out the address for him. I had to call the information. Toytex, where's that? At the old Freeport, I think. But please, piss off now. Otherwise, they go to be on my back. These guys don't stop at anything. We have some difficulties.
Nadia Kovac, she's talking too much and the police is after her. It's your problem. Vem söks? Herr Kovac. Den där är uthyrd i andra hand, eller tredje hand. Det är sällan någon där. Sist var det en utlänning. Vad talar han för språk? Ja, svenska. Fast inte riktigt inte. Han hade någon slags brytning. Hur lät han? Ja, han sa inte så mycket. Konstig typ. En gång i månaden var han här bara. Och han gick aldrig in i lägenheten om han såg någon utanför. Han väntade tills man hade försvunnit. Brevbäraren visste inte vad han skulle göra av posten. Ett ögonblick. Jag lovade lämna det här till honom. Det gick inte in i brevlådan. Scherer. Tack så mycket. Hur kan du vara så jävla korkad så du inte tar med dig kuvertet hit? Jag tänkte inte på det. Nej, du tänkte inte på att du kunde ha tagit en beskrivning på Scherer heller. Vad hade han för dojor? Hade han kostym? Hade han slips? Vad hade han för hår? Hade han för tänder? Rökte han? Drack han kaffe? Nej, jag tänkte inte på det. Om han rökte i så fall vad och hur mycket? Tänkte inte på det. Har du överhuvudtaget tänkt på varför du vill bli polis? Jag vill inte bli polis. Jag vill bli polismästare. Titta här, nu har jag kontakt med Genève. Scherer T, alias Slumberg Hans, alias Stoiweiler. Thomas Stoiweiler. Ge dem faxnummer och be dem skicka hit ett foto. Svensk bil. Ja, det är antagligen Olofsson. Det är vår huvudmisstänkte. Frågan är bara hur länge han har varit död. Hovedsagen er, at du er i live. Skal du gå ind og få en lille en? Kom. Så du bliver længe haft et godt øje til Tøvtix. Dækadresse på Markus.
Tschüss, Nadja. Und vielen Dank für den schönen Abend. Sätt dit det där fanskapet nu. Ring Köpenhamn. Han har fået et kraftigt slag mod tændingen. Men han var død, da han blev smidt i vandet. Hur länge kan han ha legat i vattnet då? Mindst 3 veckor, men det kan jag först sige, när jag har undersökt ham. Då var han död när det brann på Sköldgatan. Vad säger du? Nej, vi har varit på fel spår. Är det Martin Beck här? Ja, han heter Thomas Stoiweiler. Alias Slumberger, alias Scherer. Vi har skickat över ett foto till dig. Han hyrde någon lägenhet i Stockholm av Nadja Kovacs. Jag vet inte, men det verkar som om Olofsson och Holm har försökt att blåsa Stoiweiler här. Starta upp eget med labbet där på båten. Nadja Kovacs. There's a bomb! A bomb under my bed! Skynda jer! Was it Stoiweiler? Do you know where they are now? Du, vi måste köpa en ny brandbil åt Bodil. Mm. Den gamla kommer aldrig att komma fram. Vilka är det som kommer på festen? Tänk att jag får spader på det här. Alla kommer på festen, det är en kommendering. Det är bara skithögen Gunvald som slipper, för Martin har skickat iväg honom på tvångssemester. Eftersom han rymde från sjukhuset hela tiden. Han är väl på väg till Miami nu. Åh gud, det skulle jag också råka. Du och Gunvald i Miami, svindlande tanke. Nej, inte med honom, det är idiot med dig. Du, skit i taxi. Nej, men jag har nästan kommit fram. Vi tar våran bil, så hinner vi ta en liten snabbis innan vi sticker. Oj, tackar jag. Är det rön? Du, i min låda så ligger mina extra nycklar. Kan du titta till mina blommor medan jag är borta? Bra. Vad använder du för rakvatten? Djungelolja? Ja, ha det så bra. Hej då. Meddelandet till passagerare som ska vidare till Stockholm City. Bussarna står parkerade direkt utanför ankomsthallen. Message to passengers going to Stockholm City.
Förlåt, det här är nog min plats tror jag. Excuse me. Oh. Tack så mycket, tack. Då fick du ett bilder! Jag vet var han sitter, 19 år. Vänta på Arlanda. Nu är det! Ursäkta, vill ni vara vänliga och sätta er ner? Vi ska alldeles strax starta. Ja. Tack. Evan, vilken fest! Är det verkligen någonting att fira? Att man ska lägga av för gott? Det kan du skriva upp. Champagne? Gärna. Tackar. Tack. Oj. Har Martin kommit än? Nej, han kommer inte tyvärr. Han är kvar i Köpenhamn. Hej. Hur går det? Jo, det går bra. Vi har koll på läget. Vi tror att det är en utlänning, en tysktalande. Inte snacka jobb. Jaha, vad har vi för hunden själv då? Jag tänker på Gunvald som skickar iväg honom till Miami på tvångssemester. Hej. Gun Kollberg. Och vem är du? Jag heter Monica. Och tillsammans med kriminalinspektör Benny Skacke. Ja, Benny. Var är han då? Vet inte. Har inte kommit? Typiskt karlar. Där borta står min. Martins fru. Kommer hon? Nej, det tror jag knappast. Ja, jag hoppas det ordnar upp sig. Det finns väl ingenting som ordnar upp sig? Vad du är negativ. Nej, jag är inte negativ. Jag är realist. Han är på väg. Tysken är på väg och Martin Beck är på samma plan. Alltså, jag är ledsen, vi måste sticka. Jag måste ut till Arlanda fort. Jag får förklara sen. Kan du ta den här? Kom igen! Idiot. Men för fan inte gå beväpnad på en jubileumsfest. Du behövs i alla fall. Det var då? Det står ju Weiler. Jag funderar på att han precis har passerat säkerhetskontrollen på Kastrup. Ska ni någonting att dricka? Ett glas juice, tack. Varsågod. Scanair-linjen DK-131 till Miami kommer att bli försenad på grund av tekniska orsaker. Pissnödig igen, eller? Pissnödig på gång? Nej. Nej, men stå still då, för fan. Nu får du hålla dig i bakgrunden. Det enda som kommer att hända är att han tappar hakan och ber att få snacka med en advokat, okej? Ja.
Herr Stoiweiler. Skacke, för helvete, stoppa ner den här! Stanna! Akta dig, skjuter! Skacke! Hörde ni skottet? Va? Skottet, är du döv? Nu tar vi det lugnt. Legitimation, tack. Polisen. Gå hem och lägg er. Välkommen, herr Stoiweiler. What are you talking about? Det var mitt fel. Jo, det var mitt fel. Nej, det var inte ditt fel. Det var Stoiweiler. Tänk om han... Benny, det var inte ditt fel. Sista startprov för... Säg inget, jag vet. Jag har semester. 1 till Miami. Utgång nummer 8. Ja, men skynda dig då. Final call for Scanner flight DK931 to Miami. Closing now at gate number 8. Martin, lille konvalje mitt i vintern. Mm. Ja, har vi vår sårade krigare. Han är där inne. Hej Lennart. Jag kan inte gå någon nöd på dig. Så länge han inte skrattar allt för mycket så... Det enda är väl att det känns lite orättvist. Jag var ju faktiskt den enda som inte var speciellt intresserad av det här fallet från början. Här, ta den så länge. Skål. Skål Martin. Skål. Hoppa.